Börja. Varsågod och börja. Var det här som langobarderna, detta märkliga folkslag, som befolkade Norditalien? Du måste komma fram innan du börjar prata. Ja, förlåt. Okej, nu tar vi det här en gång till. Mm. Börja. Var det här som langobarderna hade sitt ursprungliga hemvist? Var det härifrån de stammade när de under folkvandringstiden befolkade norra Italien? Bryt. Och blev dem... Bryt. Det kan det väl ändå inte ha varit? Nej, det kan inte gärna ha varit, nej. Tror du att det är farligt att åka tunnelbana? Nej, jag tycker inte det. Det är farligt. Det är nog ingen fara. Jag har aldrig åkt ut för någonting där, så det känns bra. Tror du att det är farligt att åka tunnelbana i Stockholm idag? Nej, inte alls. Ja, jag tror att det är farligt att åka tunnelbanan. Därför att om man sitter där så vet man inte. Man kan ju få en spruta i knät eller var som helst. Och jag tror att det gör dem enbart för att folk ska bli beroende av knarket. Man kan ju undra faktiskt. Hej. Hej. Kungliga Tekniska Högskolan, tack. Ja. Varsågod. Tack så mycket. Tackar. Är det ledigt här? Ja, visst. Förlåt. God afton. Den nya IKEA-katalogen har i dagarna anlänt. Men på grund av vissa rådande omständigheter kring mitt brevinkast i form av en ej-reklamskylt så har jag inte kunnat erhålla mitt eget exemplar. Det återstår nu bara att sno ett lånex i samband med nästa IKEA-besök. Sent igår kväll, efter en timmes köande, stod det klart att jag inte var välkommen in på restaurang Spybar i Stockholm. Tjänstgörande dörrvakt, som för övrigt är ett stort miffo, anförde fylla som skäl. En grupp på 4 personer, inklusive jag själv, fortsatte då till nattklubben Tiger, där händelseförloppet dessvärre upprepades. Dörrvakterna i fråga är nu polisanmälda. Är det någon som har sett till en brun så kallad sweatshirt av märket Log? Jag hade den senast under Vattenfestivalen, men den är nu spårlöst försvunnen. Jag misstänker en 32-årig nära vän till mig som för övrigt är sysselsatt i reklambranschen. Jag har sökt honom flera gånger under dagen för en kommentar, men han har ej varit anträffbar. Den hudcancer som jag tidigare diagnostiserade har visat sig vara ett eksem. Detta påstod i alla fall den distriktssköterska som jag i förrgår uppsökte och som vid tillfället också gjorde flera aggressiva försök att bagatellisera åkomman i fråga. Och nu till den senaste utvecklingen och turerna kring min vän Peters flickvän Mikaela som ju som bekant stöter på mig. Hon har tidigare vid flera tillfällen förnekat att det skulle ligga till på det här viset, men det blir allt uppenbarare att hon bara ljuger. Vi har som vanligt med oss Mikaela på länk från Vasastan här i programmet. Hallå Mikaela. Hallå du. Mm. Hur skulle det vara om du tog och erkände nu då? Oh, du är inte klok alltså.
Jag orkar. Hur kan du hålla på så och bara förneka? Det är så löjligt när det är helt jävla uppenbart. Som vi satt och fikade på ditt torn häromdagen. Då sitter du liksom och tar dig på brösten bara för att göra det. Herregud, jag bara rätta till B och men du håller på så där hela tiden. Du liksom ska hålla på och sexa dig och du håller på så här. Så fort inte Peter tittar och så här. Och då, jag ser dig, du så håller på så här. Ja, massa såna här grejer liksom. Vadå? Du håller på att försöka vara så här skitsexig och bara världens utmanande och flörtar som jävla dåre liksom. Du vill ju inget heller bara slita av med brallen och hoppa i säng. Det är helt jävla uppenbar. Alltså. Vad patetisk du är alltså. Du är paranoid, du är mytoman, du är nymfoman. Kom igen alltså. Vad fan, du är inte... Fan och Peter, alltså... Peter kommer verkligen skjuta i Peter dig. I det här, för han håller Peter utanför. Det här är för fan en grej mellan dig och mig. Han är otroligt relevant. Vet du att jag berättade det för honom? Han är så otroligt besviken. Du, så att du vet inte... Det är synd om honom, förstår du inte? Ni har varit bandypolare i 4 år och så kommer du med en sån här bomb och chockar honom totalt. Vad fan har du... Tycker du ska be om ursäkt till honom och bara glömma, dra ett streck över det här. Det är så här pinsamt alltså. Inte fan har du sagt någonting till Peter, har du det? Du har sagt allt. Jag har sagt allt och han kommer komma till dig. När du minst anar det, banka skiten ur dig totalt så du kommer hamna på sjukan. Kommer du ligga där med ditt brutna ben och ditt blåa och gula ansikte. Tack Mikaela för att du ville vara med oss i sändningen. Tack ska du ha. Jag ska komma upp på sjukhuset. Tack ska ni ha som tittare. Den sätter vi punkt för kvällens program. Se oss igen imorgon, samma tid, samma kanal. Du är så otroligt äcklig alltså. Vet du det? Du är äcklig. När det då gäller firmans 100-årsjubileum så har vi alltså avsatt en speciell fond. Förlåt Gunnar. De ringde. Spelet är över tydligen. Ja. Det var över. Ja, alltså en speciell fond. Okej, alla vet vad ni ska göra. Ni statister går förbi här bakom, småpratar lite grann. Och försöker vara så naturliga som möjligt bara. Varsågod och börja. Ja. Ja, så här sitter Andersson och tar igen sig. En fabrikör. En liten paus mellan åkanden kan man kosta på sig. Ja, det tror jag. Andersson säger till snicka. Bryt. Du... Försök gärna att röra lite på. Det var jättebra ni andra. Det var jättefint. Ja, nej, du kom in där jättebra. Lite frihet här och bara vara deprimerad och lite så tillbaka. Försök att vara lite mer rörlig. Du ser lite stel ut. Lite rörlig, så. Ja, visst. Och prata gärna med dig. Ja, prata. Det är ett bra förslag. Det var bra tips. Nej, men fabrikör, ni är ute och spatserar här. Hur är det med barn och kulagerfabriken? Och tyskarna, de har köpt upp Gestapo, tänkte jag. Passa på och visst, men kryddar upp med lite 30-talsord och sånt. Men vi stryker det, vi tar bort det. Det är ingen fara, vi tar det en gång till. Du är konstnär, du och jag. Vi lever för konstnärsjälen. Du och jag, vi struntar om hus brinner och världen bombas. Du och jag, vi fortsätter att göra fel. En liten paus med den åkringen. Upp med händerna, kärringjävel, annars bundrar dig! Bryt! Vad gör du nu? Men den ofingarna måste man ju få att kosta på. Nej, förlåt! Vad är det för fel på det? Vad håller du på med? Men nu är det jag som är regissör och det är oerhört viktigt att du lyder mig för att vi ska kunna genomföra den. Har du någon gång sett en kvinna utan underkläder? Förlåt, jag bryter mig själv här nu. Jag känner att det ser inte verkligt ut det här. Börja! Thank you.
till drabbring, röda vita rosen! Tack! Jag har en till, jag begär en till gärna. Kan jag få en till så jag är glad? Och då sa jag till honom det att om du någon gång behöver en galen värmlänning som är en jävel på dragspel, då ringer du mig. It's a long way to go. Pentagon presenteras av Eva Fröling. Ja, och det här med kändisar, de mår ju väldigt dåligt. Och tydligen är det så att den här Anders Lundin, han går hos en psykopat. Du menar en psykolog, eller? Nej, en psykopat, för så dåligt mår han. Jo, men det stämmer faktiskt. En gång i veckan så går jag till en psykopat. Inte så mycket för att han sitter inne med alla svaren på allting. Men det är väldigt skönt att prata med någon som är en bra lyssnare. Men vad är jag? Nej, men jag tycker att det är jättejobbigt. Så fort det ringer kastar hon sig på luren och säger liksom, ja, det är Anders telefon. Nej, han är inte här, han är inte brist. Och det känns som att hon försöker få kontroll över mig och att liksom jag får jävligt svårt att få nya jobb och så. Men vadå, den här kärringen på tv, kan du inte bara mörda henne? Fan alltså, om man skulle göra det så skulle ju jävligt mycket problem försvinna. Det har ju som, och så skulle jag kunna ta hennes stol som hon har. Hon har en så här skitbra, så här dyr, med massa knappar som man upp och ner. Det är den. Och ser det lite grann faktiskt som med den här gubben som vi pratade om förut. Som när du sa att jag skulle bränna hans hus. Han var ju borta skitlänge, så han flyttade ju. Han har ju flyttat till Norrköping och jobbar där nu. Vad skulle du vilja se mer på tv? Jag skulle kunna tänka mig att se lite mer dokumentärer. För det är ganska viktigt att få veta vad som sker i samhället och så. Du pratar om patienterna. Nej, men det har jag sagt till honom att det är så att Jonsson, det var sån färd. Så det är inget nu stänger jag kameran här så tar vi ut någon annan där. Så blir det. Men, hej! Men, ser du inte igen mig? Nej, inte riktigt. Jo. Gud, jag är så himla dålig på namn och ansikten. Alltså. Du heter väl Lina, gör du inte? Nej, det gör jag inte. Men vänta! Vänta, nu tycker jag också att jag känner igen dig. Alltså. Jobbar inte du på Ericsson? Jo! Vänta, det var vi som låg med varandra. Just det, så måste du ha varit. Ja. Vi måste ha legat med varandra på någon av personalfesterna, va? Julfesten! Du satt ju på mig i kopiatorrummet. Nej, vänta. Jag får med att vi gängar på varandra i någon skrubb eller sånt där, var inte det? Ja. Men när du säger det så får jag en svag bild av någon skrubb eller sånt där. Men i sådana fall vet du, så tror jag att vi har fler. Att han... säljchefen från Tyskland måste ha varit med. Nej, det måste ha varit någon annan. Det där känner inte jag igen. Alltså. Gud, vad sånt här är pinsamt. Alltså. Man känner igen varandra så himla väl och så kan man inte placera varandra. Nu vet jag vad det var. Det var ju på kickoffen 96. Det var ju på biljardbordet. Precis. Du tog mig bakifrån. Ja. Nu kommer jag ihåg. Det lät så himla roligt när du kom. Det var så här, precis som en apa. Det var askul. Jaha, tyckte du det? Ja. Vad kul. Fan, vad kul. Vänta, du måste träffa min man. Det är han. Det är han som jag berättade om. Han som lät så jävla rolig när han kom. Askul. När han på biljardbordet på personalfesten. Det är han. Tjej, Roger. Vad kul. Hej. Vad kul. Kul. Känner du igen när jag pratat om det? Sätt dig, snacka jättemycket om det. Gud, vad kul. Vänta lite. Vänta, ta från synkoppen igen. Vänta. Thank you.
Hallå, vad har hänt här då? Vad har hänt? Men då har du skjutit honom? Ligger här, ja. Jag har skjutit framåt hårt. Men han är ju skadad. Du har ju skjutit honom. Han mår inte bra, utan han ligger ner lugn och tyst. Jag ser att du har skjutit honom ju. Han är ju skadad. Lever han då, eller? Han levde för glad och bra kille. Och, då andas han, eller? Andas hårt. Han flåsade och sen så blev han trött, så han la han sig ner och så sa jag det att nu får du ligga här när jag står. Ja, men har du ringt till någon? Jag har ringt. Har du ringt polisen? Polisen kan man ringa och de... Men du får inte gå nu, de vill ju prata med dig. Nej, förstår du väl? Jag pratar... Hallå? Med... Hallå? Oj, oj, oj. Välkomna ska ni vara till Teknik i kvadrat. Det är torsdagkväll och Dumaxel och Lilåke ska precis gå och lägga sig. Småttingarna ligger och tjattrar i ungefär en kvart innan de somnar. Och pappa röker pipa i köket med farmor. Det är där röktändaren kommer in i bilden. Pappa finner röktändaren efter en 2 timmars letan i garaget. Och så här ser härligheten ut. Papsen kan nu röka på pipan samt diskutera med farmor. Pipröken når farmors näthinna som den röda pilen visar. Farmor upplever att det svider i ögonen samt att hon får svårt att andas. Papsen släcker pipan på ett överdrivet sätt för att markera något för farmor. För tittarna kan detta vara svårt att tolka på grund av brist på bakgrundsfakta, men farmor kan nu dra sina slutsatser. Så har vi de här kändisfotograferna. De får ju ligga med alla. Huller om buller och jämnt och ständigt och hela tiden en enda ormgrop. Och det är vad det är. Jättebra, Mark och Jonas. Sitt här en gång här bara, så får jag ta en bild snabbt. Tack. Så, jättefint. Tack för senast förresten. Hej! Hej. Hur mår du? Ja, bra. Det är min tur så här, va? Jag är ledsen. Vi låg med förra veckan. Du vet, det är jättemånga som inte har hunnit sätta på än. Hej, jättebra. Stopp där på en bild bara, tack så. Åh, ser jättebra ut så. Och så håller vi där. Så. Tack. Är det vår tur snart? Visst är det ju. Det är tur, ja. Så att jag tar ju båda sen. Kör en dubbelmacka sen efter föreställningen. Jag har en till bara innan så. Cool. Okej. Okay? God afton. Här följer nu en extrainsatt nyhetssändning till följd av den allvarliga händelseutvecklingen den senaste tiden kring frågan om Mikaela, min bästa kompis Peter Ringmarks flickvän, som ju som bekant stöter på mig. Och här vänder jag mig nu direkt till dig, Peter, och vädjar. Allvarligt talat, alltså, vi har varit polare jävligt länge, vi har spelat innebandy ihop, vi har känt varandra fan över 4 år och så. Allvarligt talat, tänk efter, ska en brud komma emellan oss? Jag har inte velat säga någonting till dig, men nu, alltså som
För hon har hållit på. Hon har hållit på som fan, varit påkladdad. Det var ju så jävla uppenbart. Jag tänkte direkt, jag skulle aldrig göra det. Aldrig med en kompis flickvän. Det är okej, hon har fräsch kropp, hon är jävligt skön, så schyssta lökar och så. Visst, jag kan säga hon är jävligt attraktiv, men jag säger bara en sån grej. Jag skulle aldrig, Peters flickvän, jag rör henne inte. Jag har varit så jävla hård, jag har fått hålla tillbaka. Vet du, hon har bara hela tiden velat. Det var så här, hon har nästan stått med en stor jävla skylt, kom igen, dunka på mig. Så, förstår du, hela tiden liksom. Jag har bara sagt nej, jag gör inte ting. Jag tycker, jag vet inte vad du känner, men för mig i alla fall, helt klart. Det vore otroligt trist om en brudjävel skulle komma emellan dig och mig. Som skulle sabba liksom att vi har varit på. Jag bara känner så. För jag vet att du skyller mig 200 spänn, men det är ingen brådska. Det kan vi ta sen när vi ses vid tillfälle. Så. Därmed sätter vi punkt för den här extrainsatta nyhetssändningen. Imorgon är vi tillbaka igen på ordinarie tid. Se oss då. Tack ska ni ha. God afton.